En kort video, en introduktion till Turnitin-plagiatkontrollprogrammet, och det här har att göra med hur ni som lärare skapar en ny klass, hur ni har då skapat ett konto, det borde ni redan ha gjort, och sen hur ni lägger till uppgifter och ställer in uppgifternas inställningar. Det ni börjar med är att ni trycker på login och väljer era inloggningsuppgifter på detta sätt. Då kommer ni in i ert klassrum, Sibbo gymnasium är då skolan, licensägaren, och här är mina klasser. Och mina gamla klasser har vi här, de är aktiva, och om jag vill ändra dem och radera dem så kan jag sen ta bort dem här. Ni börjar med att lägga till en klass och ta det som standardklass. Klassnamn kan vara fast... koulutus, registreringsnyckeln kan vara koulutus 1, 2, 3, 4. Ämnesområde behöver man inte sätta, men vi kan få sätta att det är främmande språk. Studentåldrar kan vi då sätta 16-17. Och klassens slutdatum har ni här. Det väljer ni in. Så lämnar ni in och kom ihåg nu dessa uppgifter som kommer till nästa. Här är klass-ID:n, den måste ni ge era studerande på Vilma till exempel. Och registreringsnyckeln, koulutus 1, 2, 3, 4, måste även då delges. För det behöver de när de lägger till sig i er klass och ska börja lämna in olika arbete. Och fortsätt. Och där har vi nu koulutusgruppen, och nu har ni gjort ert. Och nu ska vi då i koulutusgruppen lägga till en uppgift, alltså till exempel då en inlämningsuppgift. Vi låter den fast kallas då testuppgift, och vi väntar på att sidan laddar det, och ni ska alltså ställa in era inställningar i gruppen så noggrant som möjligt, för det är ju det som avgör hur länge de får lämna in, får de se på sina rättelser, får de se på plagiatkontrollen, och det är viktigt. Uppgiftstitel sätter vi testarbete, poängvärde fast 100 poäng. Tillåt alla filtyper, eller så tar vi det här som bara som Turnitin kan kontrollera för likheter. Startdatum, förfallodag och publiceringsdatum betyder den dagen då svaren är rättade. Och så sätter ni in klockslaget. Men de viktiga inställningarna finns här under. Särskilda instruktioner, vad de ska lägga märke till, vad de ska komma ihåg. Plagiatregler till exempel kan man skriva in, och det ser de i uppgiftsgivningen. Tillåt inlämningar efter förfallodag, nej. Skapa likhetsrapporter i JAP så att de kan se vad som är plagiat. Skapa likhetsrapporter för studentinlämning, och där brukar jag välja omedelbart kan ersätta befintliga rapporter fram till förfallodagen. Det betyder att de stegvis kan lämna in en ny tills plagiatmängden är under en viss nivå. Till exempel kan man säga att 15% är godtagbart. Exkludera, nej, och allt annat får vara som det är. Och så lämnar vi in. Efter det här så har vi nu en uppgiftsgiven, och nu kan eleverna börja lämna in dem. Så nu loggar vi ut oss som lärare, och nu tänker vi oss att eleverna då ska logga in. Och den här inloggningslänken kan man antingen ge åt dem, eller så kan man låta dem logga in. Det borde komma på Sibbos egen inloggningssida för studeranden. Och här kommer de in till den här elevvyn. Och här ser eleven vilka alla klasser den är inloggad i. Och jag är som elev inloggad i geografi och testklass, men inte i koulutus. Så nu ska vi då sätta in dem i dem. Enroll in a class. Jag är studerande nu alltså. Och då tar jag enroll in a class på detta vis. Och class section ID, den har jag gett åt studerande, alltså åt mig nu. Och då klistrar vi in den. Och enrollment key är alltså klassgruppsnyckeln i detta fall. Klickar man på enroll in a class. Class section ID hade vi satt in. Och det är den här enrollment key är koulutus 1234 submit. Och nu är jag med i denna klass. Och så går jag in i koulutusgruppen, och där har vi då det här. Här kan jag submit, alltså sätta in ett arbete om jag så vill. Och så sätter jag in, och så väljer jag alltså varifrån jag vill ha det. Och kommer det från Dropboxen, driven eller från datorn, och så lämnar jag in den här. Och så kommer det att komma en sån här plagiatkontroll rapport åt mig efter det.
Och det är den här testarbetsgruppen som det här är inne i, och det är assignment title, alltså den titeln som ni har valt. Så nu kommer de att lämna in, och eftersom ni valde att de kan se sina rapporter ända fram till inlämningsdatum, så kommer de att kunna sätta en ny, sätta en ny, sätta en ny, ända fram till dess. Och det här är, det kan man välja själv. Vill man att den första rapporten är den sista rapporten, så då är det så. Men jag anser att den här trappstegsmodellen är kanske lite smartare. Hur man sedan rättar som lärare, så det kommer i en senare video. Det kan ni prova er fram, och jag har redan gjort en video där jag visade hur man rättar detta. Så, ni har skapat ett konto, skolan har lagt till er, och ni ska skapa ett eget password, lösenord. Efter det här så ska ni gå in i Turnitin, starta en ny klass, ett nytt klassrum. Och som sagt, som lärare så såg det ut på detta vis. Vi har där, vi loggar in, och här kan ni lägga till nya klasser, och här är mina existerande klasser. Och så lägger jag till, sätter alla uppgifter, lagar en uppgift, och sen ska jag välja de rätta alternativen så att eleverna kan då lämna in det till en viss datum och så vidare bortåt när det publiceras. Och efter det här är det bara att vänta och se, och snabbrätta kan man göra.